Jag ska ta och visa hur du gör enkel sushi där hemma. Det här är raw sushi och det betyder att det är inget ris som är kokt, för att eftersom det är raw så är det inte upphettat till 47 grader. Så jag ska börja med att fylla det här nori-arket. Och det har jag gjort en massa. Och i den här massan så är det blomkål och det är lite nötter, olika sorter. Hasselnötter, mandel, pumpakärnor och solrosfrön. Och sen så har jag kört ihop det här med en stavmixer och sen bara i med blomkål. Och det är det blomkålsbuketter som jag har delat upp i mindre bitar och sen kört ihop då tillsammans med allt det andra. Sen ska den här ta och fyllas med goda grönsaker. Och egentligen skulle du kunna välja vilka grönsaker du vill. Men jag har valt lite olika konsistenser som lite morot och lite mjuk avokado och så den krispiga salladslöken. Det viktiga här när vi gör det här är att det kommer ut i kanterna och att det här blir jämnt. Det ska inte vara allt för tjockt, för då blir det inte bra sen när du rullar ihop den. Så bara jobba ut den lite här. Och sen spara en bit där uppe och en liten bit där nere så du sen kan fästa ihop din sushi. Sådär någonting. Och nu är det bara att fylla den. Så jag har lite fin röd paprika. Den krispiga moroten. Och lägga det på mitten för att annars kan det bli svårt att rulla ihop det. Salladslök. Avokadon, den kommer ge den här mjuka, härliga konsistensen. Och nu ska jag bara ta och riva pepparrot över, för att den här röran, den är väldigt mild och fin i smaken, så att lite hetta kan behövas här. Det är bara att ta så mycket du vågar. Jag tror det räcker. Och nu ska jag ta och rulla ihop den. Så, först över. Så nu är det bara att följa med själva pappret. När du rullat den nästan färdigt så är det bara att ta och fukta fingret lite och dra längs kanten så att den håller ihop. Sen sista biten. Nu är alltså rullen färdig. Det är ju bra om du låter den ligga och vila lite innan du skär upp den, så håller den ihop mycket bättre. Nu har alltså den här sushi-rullen fått vila lite, för det är bra om den får stå en stund innan man skär upp den, för att hålla den ihop mycket bättre. Så nu ska jag bara ta och skära den. Och jag doppar kvimen i lite vatten först. Så det är lättare att skära. Och du ska tänka på när du skär, du ska inte trycka, utan bara gör. Det är bättre att skära ner. Så har jag alltså nu gjort en sushi fylld med en härlig nötmassa och blomkål och till det krispiga och mjuka grönsaker. Nu är det bara att doppa lite i soja och se hur det smakar.